Vi ägnar en extra tanke idag till alla de ute i våra verksamheter som jobbar i en väldigt speciell situation just nu. Idag är det nämligen Världshälsodagen som i år uppmärksammar alla de som jobbar inom vård och omsorg, deras kompetens och allt det de gör i vardagen för att just upprätthålla en god hälsa och att upprätthålla en god vård. I Skellefteå kommun har vi just nu börjat förbereda oss för personalbortfall. Vi har till exempel redan börjat omfördela resurser. För någon vecka sedan så stängde vi restaurangen i Stadshuset och det här just på grund av att den här personalen behövs på andra ställen i våra verksamheter. Det som har hänt efter min förra rapport är att vi också har stängt personalgymmet i Stadshuset. Vi har även stängt skolgymmen på Anderstorpsgymnasiet, Baldergymnasiet, Lejonströmskolan och Kanal. Och anledningen är just att städpersonalen behövs på annat håll. Påsklovet blir idag en dag längre i år för grundskolan. Måndagen efter påsklovet är en så kallad koddag för grundskolan, vilket innebär att alla elever är lediga. Och den här dagen ska användas just för att personalen ska kunna förbereda lektioner och den kommande undervisning utifrån det läge som vi befinner oss i. Även förskolorna kommer att stänga klockan 14 någon dag den närmaste tiden just för att kunna ha planeringsmöte kring coronasituationen. Och vilken dag det blir kommer att variera mellan förskolor. Så att skolan förbereder sig just nu på många olika sätt i den här situationen. Och jag tror också att vi behöver ha förväntningarna ställda att det kommer inte riktigt att se ut som tidigare. Inom vård och omsorg så ser vi också att vi nu närmar oss ett behov av att behöva täcka upp med personal. Vi är alltså i ett läge där vi snart kanske måste prioritera mellan olika samhällsviktiga verksamheter. Alla verksamheter, alla bolag har sedan tidigare gjort en inventering för att få veta just vilka medarbetare som är utbildade inom vård- och omsorgsområdet eller som exempelvis har C-körkort. Och vi har dessutom satt ihop en 3 dagars introduktionsutbildning inom vård och omsorg. Och nu ska vi och kan vi låta kommunanställd personal som redan har vissa förkunskaper inom vård och omsorg att gå den här utbildningen. Det här är en beredskapsåtgärd och det här gör vi för att kunna förbereda oss för ett läge där vår verksamhet inte kommer att se ut som vanligt. Om kommunens personal inte räcker till så har vi dessutom tillgång till förstärkning utifrån. Jag är jätteglad att se att vi just nu har över 100 ansökningar till vår externa annons om att jobba hos Skellefteå kommun under en period. Dessutom ökar antalet ansökningar hela tiden och det känns jättebra att många är beredda att hugga i och jobba hos oss utifrån det läge som vi nu befinner oss i. Om du själv har möjlighet att jobba hos oss, tveka inte att skicka in en ansökan eller tipsa någon som du tycker är lämplig. Och ansökningsformuläret så hittar du på kommunens webbplats under lediga jobb. Tillgången till skyddsutrustning har varit en brännande fråga de senaste veckorna och idag kom exempelvis regeringen ut med nya riktlinjer hur man ska bedöma det här med vilken skyddsutrustning man ska ha. Det finns också ett tydligt regeringsuppdrag just nu där länsstyrelserna ska samordna kommunernas behov kring skyddsutrustning. Det här kommer de att rapportera in då våra behov till Socialstyrelsen och det är Socialstyrelsen som sedan har rollen att fördela den här utrustningen på bästa möjliga sätt i Sverige. Det kan också vara bra att veta att om vi har misstänkta fall av coronasmitta hos medarbetare inom vård och omsorg och stöd och service så kan personalen nu provtas på Erikslids hälsocentral. Det här går hyfsat snabbt att få reda på svaren. Det tar ungefär ett dygn att få provsvar och lite längre tid på helgerna. Och jag kan inte nog säga hur också tacksam jag är över det goda samarbete som vi har med Region Västerbotten i alla frågor. Om ett par dagar så börjar den kristna påsken och veckan därefter så startar den ortodoxa påsken och den 23 april börjar Ramadan. Vi har alltså flera högtider framför oss där vi vanligtvis samlar nära och kära och också umgås över generationsgränser. Men i år blir det annorlunda. Och vi har alla ett stort personligt ansvar i att skydda de äldre och att skydda riskgrupperna och inte utsätta dem för smittrisk. På våra vård- och omsorgsboenden är det ju besöksförbud sedan tidigare och det här behöver respekteras.
Det är heller inte möjligt att hämta hem sin närstående från boendet några timmar under påskhelgen. Men även de som har eget boende i de här grupperna behöver skyddas. Så därför vädjar jag till dig som har närstående riskgrupper att se till deras eget bästa och låt bli att umgås med dem på nära håll. Och det här känns tråkigt, men vi behöver alla ta ett ansvar i den här speciella situationen. Slutligen en mycket positiv nyhet. Skellefteå får tillbaka sin flygförbindelse mellan Skellefteå och Arlanda. Och det här är jättepositivt för näringslivet och det är också viktigt för Skellefteå i den utvecklingssituation som vi står inför just nu. Är du företagare så vill jag slutligen påminna om dig om Företagshjälpen som direkt sänds på Näringslivskontorets Facebook-sida från och med klockan 11 imorgon. Och du och jag ses igen på torsdag.